Hallå allihopa och välkomna till en helt ny sorts video. Jag tänkte så här att Sofie är och jobbar just nu. Så jag tänkte att jag ska ta över den här kanalen lite och lägga upp en annan sorts video. Så jag tänkte så här att vi ska testa Lucky Islands på Minecraft. Och för er som inte vet vad det är, så är man är ett gäng människor som släpps ner på en karta, och så finns det block som man ska ha i sönder. Och från de här blocken så får man olika saker. Det kan vara bra saker eller dåliga saker. Och sen ska man döda varandra tills det bara är en person kvar. Jag har sett Lucky Islands ganska mycket på YouTube, men jag har aldrig testat det själv. Så jag tänkte vi skulle testa det idag och se hur det går. Så får vi se om ni tycker om det. Så då kör vi. Okej, då är vi här. Nu kan man ha kit också. Jag vet inte om jag kan välja. You do not currently have this kit. Okej. Jag vet inte riktigt hur man låser upp de här kitten, men free kit, stone sword, den tar vi. Ska vi se, ja, då är vi 9 pers, 12, 10. Okej, en person till. Får vi se hur detta går då. Kom igen då. Nej. Åh, vad läskigt. Ah! Lucky blocks! Ge mig! Och nu kör jag... Wow! Obsidian. Nu kör jag solo här. Så det är alla mot alla. Man kan köra i lag också. Så vi får se... Om det här blir uppskattat, så kanske jag och Sofie kan köra tillsammans någon gång. Nu ska vi se. Svärd har jag. Och nej, zombie. Wow! Jag tror inte att man kan spamslå här. Eller kan man det? Eller ja. Johan höll länge. Nu ska vi se. Yes! Nu ska vi se. Den. Gött, nu har vi lite armor. Mat måste vi ha. Trä skulle jag behöva också. Eller vänta, finns det? Ja, här, perfekt. Perfekt. Det var en lampa, jag trodde det var ett diamantblock. Nu håller kaninen på här i bakgrunden också och gör massa ljud. Jag vet inte riktigt vad vi gör. Ska vi se här. Vi gör en massa sånt. Och så gör vi lite pinnar. Kan alltid vara bra att ha. Jag vet inte riktigt vad man kan behöva. Men vi gör en... Vi gör en yxa. Jag tror det är ganska bra att ha yxa. Not so sure though. Just det, vi ska ha mat också. Nej men gud, vad gör jag? Så och så. Perfekt. Kommer det någon? Nej. Är det spelare? Nej, det är pumpar. Ska se om det finns något här uppe då. Mer. Oh. Yes, 2 stycken. Wow! Nej! Han är dålig. Yes, diamantsvärd! Perfekt! Nu jäklar. Fan, det börjar rätt bra det här. Finns något i de här? Nope. Men vi tar lite hö. Så vi kan göra mer mat. Jag tror inte jag kommer överleva så länge ändå, så det kanske inte är någon idé att ta så mycket mat. Men block är alltid bra. Just det, jag gjorde ju en yxa här. Vi måste nämligen bygga oss över till andra öar så vi kan spöa skiten ur alla andra. Va? Är det olika? Nej, sandstone vill jag ju inte ha, herregud. Vi gör den här sista maten också för säkerhets skull. Amen. Så. Perfekt. Kan vi äta lite redan nu? Nej, det kan vi inte. Okej. Okay. Finns det på taket också, tror jag. Jag vet inte. Fan, jag skulle nog behöva mer trä ändå alltså. Känns lite mer känd dock. Och nu sprängs det här ute. En person bort. Oj, det är flera borta. Det är bara 6 personer kvar. Det är lite läskigt det här.
Så, lite trailuring. Kom inte att döda mig nu. Så, 53. Ja, men det klarar vi oss nog på ett tag. Hallå? Oj, är det ett hål ner här? Nej, det var det inte. Nu ska vi se. Vart folk gömmer sig. Vänta, såg jag ett lackerblock där? Nej, det gjorde jag inte. Fasen. Jag undrar om det... Det finns på taket! Vi måste upp. Kom igen. Snabbare. Sharpness 2. Nej, det har det bättre. Vänta, vad? Attack speed. Nej, det är samma. Finns det mer block här uppe? Åh, oh, nej, oh, jävlar. Shit. Men gud. Nu slösar jag på block. Inte bra. Men oh, herregud. Och det är bara, vi är bara tre stycken kvar. Det var läskigt. De kommer ju komma efter mig snart. Men herregud, kom igen. Det måste finnas ett till block här uppe, va? Tänk om jag kan vinna matchen genom att bara vara dålig och överleva. Ska jag ta mig ner härifrån nu då? Där borta står en. Vart är nästa? Det är bara han och jag kvar. Nu jäklar. Nu ska vi ta honom. Ska vi se. Då tar vi och bygger oss över här. Kom igen. Fort. Hoppas han inte har pilbåge. Sköld. Ja, det skiter vi. Hallå? Han står med där borta. Vi går till attack. Charge! Oh, han håller på med sitt inventory. Nu jäklar, nu tar vi dig. Kom hit, din jävel. Åh, oh, jag vann! Min allra första match. Jäklar! Jag är rätt bra på det här ändå. Ha! Shit, fan vad nice. Första matchen, då skojar jag och vinner. Fast jag behövde bara döda en person visserligen. Vi testar väl en match till då, så... Vi ses snart. Okej, då var vi tillbaks. Vad är detta för bana då? Block där, block där. Finns säkert block där uppe också. Där är det en. Där är det en. Den här kartan ser ganska liten ut, men det kanske finns massor av grejer här borta. Där är ett diamantblock. Och tre eller fyra lucky blocks. Dit måste vi ta oss över ganska snabbt, tror jag. Fast det kommer... Fasen också, de kommer också gå över dit. Mm. Och jag måste välja kit. Vi tar warrior kit ifall vi inte skulle få något svärd. I och för sig kan jag ju göra ett stensvärd. Vad finns det mer då? Builder. Nej. Men hur kunde man skaffa den här då? You currently do not have this kit, men hur gör man det då? Måste man spela för att låsa upp kit, kanske? Vad är det här då? Vote for time of day. Skitsamma. Det blir bra så här. Kom igen då! Okej, 10 sekunder. Let's get it! Vi börjar med det där blocket, tror jag. Okej, nu kör vi! Det var bra! Hund. Eller varg, eller någonting. Ska se. Vad har vi här då? Ja, men det är bra. Den där var inte så kul. Oj, det är ju massor av block här. Nej! Dö! Det slår han mig inte. Men vänta, yxan är bättre, tror jag. Så. Yes, nu fick jag lite armor här. Härligt. Men kom igen, kan jag få... Så. Och så tar vi det här blocket. Åh nej. Man vet ju inte om de här är bra eller dåliga. Man kan se det, har jag för mig på något vis här.
Eller det kanske bara är på kistor man kan säga sånt. Vi testar. Ah! Oj, jag fick 4 iron. Det var ju inte så jättebra. Ska vi se, vi slänger ut lite grejer här. Åh nej. En enderman. Han vill nog döda mig. Men gud, jag har ju inget trä. Oh, vad är det här? Åh, nice. Ja, jag kan ju ta det här. Nice prize. Här ska vi se här. Give me stuff. Vad ska vi ha då? Byxor kanske. Det tar vi. Tackar, tackar. Och så kan vi göra en hjälm. Perfect. Ska vi se, vi gör så. Nu ska vi se, på med hjälmen, på med byxorna. Oj, vad var det? Nu var det någon som dog där. 7 spelare kvar. Lite mat. Tackar, tackar. Vad har vi här då? Oh, villagers. Nej, jag kan ändå inte köpa något av dem. Okej. Okay. Men du, det var ju trä. Trä, trä, trä. I like trä. Give me all your tree. Massor med trä. Får kolla så det inte kommer någon här också och dödar oss när vi håller på och bygger. Tänk om Sofia ändå visste vad jag gjorde med hennes kanal nu. Alltså det är ju min kanal också i och för sig, men kommer jag här och förstör med en Minecraft-video mitt upp i allt. Så. Då ska vi göra så här och så. Nu har vi massor med block. Nej, men jag hade ju... Nej! Jag hade ju massor med emeralder här. Attans! Jag hade ju kunnat fått massor med... med grejer. Åh. Jäkla otur. Åh ja, spaden vill vi inte ha. Så. I och för sig. Tänk om vi stöter på fler villagers som vi gör så. Det är bara 3 personer kvar. Vart är de då? Åh, det är en villager! Fasen också. Vi går väl över hit då. Åh nej, jag hade kunnat gjort en iron pickaxe. Hade jag kunnat tagit diamantblocken. Åh. Åh ja. Nästa gång. Nu ska vi se här då. Det finns något lucky block kvar här. Det gör det inte. Åh, jag vill ha dem här. Där borta finns det block. Där borta är han. Han har diamanthjälm och diamantbyxor. Så vi går och... Oh, undrar om han dog där i voiden. Finns det mer iron block? Det tar vi. Tackar, tackar. Så, ska vi se, det fanns ett arbetsbänk här. Då gör vi skor. Fossingar. Så. Åh, oh, jäklar vad rädd jag blev. På med dojorna. Så ska vi se. Har du någonting jag kan köpa? Nej. Har ni samma allihopa eller? Nej. Nej. Skitsamma. Oh fudge. Det här kommer inte gå någon bra. Nej. Ah, attans. Oh, ja. En match vunnen, en match förlorad. Ja, jag vill quitta. Oh, ja, men jag tror jag börjar få koll på det här nu. Men det där gick ju jättedåligt. Jag måste verkligen låsa upp
diamantkit alltså. Men jag undrar om man låser upp det genom att bara spela eller om man måste göra något annat. Vi, ja. Säg till om ni vet alltså, annars så märker jag väl det. Men hur som helst. Kommentera om ni, om det här var någonting ni tyckte om det är någonting ni vill ha mer av, eller om ni vill se något annat, eller om ni vill att Sofie ska vara med och spela. Så får vi väl se om vi kan göra någonting av det här. Men annars så kommentera, prenumerera, gilla, alla såna där saker. Gå in och gå in på våran Instagram och följ oss där. Och ja, länk till det finns i beskrivningen till både min och Sofies Instagram där. Så ja, så ses vi väl i nästa video då helt enkelt. Hej då!